Ja, jag har en text. Jag har en text. Men det finns ett problem. Den här texten är, ja, det är kaos. Det är kaos i texten. Alla meningar är i fel ordning. Till exempel, vi började prata och bestämde att vi skulle gå på en dejt. Då hade jag helt plötsligt råd att söka en större lägenhet. Ja, vi ser meningarna är huller om buller. Alltså, de är i fel ordning. Det är kaos. Så, vi måste sätta meningarna i rätt ordning. Och jag tänker att vi skriver siffror. Så att vi skriver nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4. Så att det blir rätt ordning. Men då måste vi förstås förstå meningarna och vi måste förstå hur meningarna passar ihop. Så, vi börjar med att läsa meningarna och sen funderar vi. Så, först. Vi började prata och bestämde att vi skulle gå på en dejt. Ser ni? Dejt. Det står dejt här. Ni vet, dejt. Man träffas. Då hade jag helt plötsligt råd att söka en större lägenhet. 3 månader senare flyttade jag in i hennes lägenhet. Där bodde jag i 3 år medan jag studerade på högskolan. Först bodde jag i en pytteliten lägenhet i Stockholm. Efter studierna fick jag jobb på en reklambyrå. Jag kom till Sverige när jag var 22 år gammal. Och sista. En dag på en lägenhetsvisning träffade jag en trevlig mäklare. Och en mäklare, det är en person som hjälper att köpa och sälja hus och lägenheter. Det är en mäklare. Men vilken mening ska vara först? Vi började prata. Då hade jag helt plötsligt råd. 3 månader senare, där bodde jag i 3 år. Först bodde jag efter studierna. Jag kom till Sverige. Ja, vi måste börja med jag kom till Sverige. Eller hur? Jag kom till Sverige när jag var 22 år gammal. Ja, det blir nummer 1. Det är nummer 1. Nummer 2 då. Och nu måste vi tänka att meningarna ska passa ihop. Jag kom till Sverige när jag var 22 år gammal. Men sen, ja, vad gjorde jag efter jag kom till Sverige? Vi började prata. Då hade jag 3 månader sedan. Där bodde jag i 3 år. Medan jag studerade på högskolan.
Ja, kanske. Först bodde jag i en pytteliten lägenhet i Stockholm. Först bodde jag i en pytteliten lägenhet i Stockholm. Pytteliten! Det är jätteliten. Men visst måste den meningen vara nummer två. Jag flyttade till Sverige och vad hände först? Jo, först bodde jag i en pytteliten lägenhet i Stockholm. Men vilken blir nummer tre? Vilken blir nummer tre? Vi började prata. Då hade jag råd söka större lägenhet. 3 månader senare flyttade jag in i hennes lägenhet. Där bodde jag i 3 månader medan jag studerade på högskolan. Ah, om vi tittar. Vi har ordet där. Och där, ja, där. Där syftar till en plats. Så det måste finnas. Okej. Okay. Ja, det måste finnas en plats i meningen före. Alltså, meningen före. Jag bodde i en pytteliten lägenhet i Stockholm. Så vi har en plats i Stockholm. Där, alltså lägenheten i Stockholm. Där bodde jag i 3 år medan jag studerade på högskolan. Ja, det blir nummer 3. 4 då, nummer 4. Så, där bodde jag i 3 år medan jag studerade på högskolan. Mm. Så jag studerade i 3 år. Ja, vad händer sen? Vi har ju de här kvar, den där och den där. Ja, det måste ju vara den här. Efter studierna. För jag studerade på högskolan i 3 år. Så, nu är vi alltså efter studierna. Ja, jag är klar med studierna. Jag var klar efter studierna. Efter studierna fick jag jobb på en reklambyrå. Ja, en reklambyrå. De gör reklam åt företag, till exempel. Så, jag fick jobb. Jag fick jobb. Och när man får jobb så börjar man ju... Ja, man börjar tjäna mera pengar förstås. När man studerar, då har man väldigt lite pengar. Men jag fick jobb, så jag tjänade lite mera pengar. Och vad betyder det? Jag tjänar pengar. Ja, mera pengar betyder ju att då hade jag helt plötsligt råd. Jag hade råd. Och råd betyder att jag har pengar. Jag kan köpa, jag kan betala. Så jag har råd att söka en större lägenhet. Inte en pytteliten lägenhet. En större lägenhet. Ja, det blir nummer 5. Då hade jag helt plötsligt råd att söka en större lägenhet. Mm. Så, jag söker en större lägenhet. Så, vilken blir nästa mening? Så vi har 1, 2, 3 meningar kvar. Ja,
Jag söker en lägenhet. Och då går man ju förstås och tittar på lägenheter. Till exempel på en lägenhetsvisning. En dag på en lägenhetsvisning. Så jag går och tittar på lägenheter. Träffade jag en trevlig mäklare. Ja, personen som hjälper till att sälja lägenheten. Mäklare. Så, det blir nummer 6. Ja, och nu har vi 2 meningar kvar, de här 2. Så, jag träffade en trevlig mäklare. Vad händer sen? Ja, det måste ju vara. Vi började prata och bestämde att vi skulle gå på en date. På en date. Nummer 7. Och då vet vi den sista. 3 månader senare flyttade jag in i hennes lägenhet. Ja, så dejten gick bra tydligen. De tyckte om varandra. Så, personen behövde inte köpa en ny lägenhet. Han flyttade in i hennes lägenhet. Så kan det gå. Nummer 8. Och när man till exempel skriver en text och man vill att meningarna ska passa ihop, då kan man använda såna här ord. Då till exempel. Då syftar på en tid i meningen före. Samma med där syftar på en plats i meningen före. Sen har vi såna här ord som först, efter, eller ja, efter det, sen. Och det är ord som visar i vilken ordning saker händer. Ja, och sen ska de ju förstås passa ihop med betydelsen. Alltså, jag träffade en trevlig mäklare. Vi började prata. Ja, jag och mäklaren. Och då förstår vi pronomen. Så att man kan använda olika sätt för att en text ska hänga ihop. Att meningarna ska passa ihop. Och för att visa en ordning. Först gjorde jag det, sen gjorde jag det. Efter det gjorde jag det, till exempel. Mm. Men, klarade ni texten? Det var inte en jättesvår text, men man måste förstå hur det passar ihop. Så det är bra jobbat. Tack för mig och vi ses.